Men nej, vi ska snacka det här fantastiska svengelska som man gör i vår bransch och prata om brand awareness. På svenska är det då varumärkeskännedom. Hej, välkommen. Bara kom in. Finns kaffe och frukost kvar. Vi är hos oss på Top Visible. Det är toppen morgon. Ledsen för er som blev flyttade från förra gången. Men samtidigt fick vi då välkomna lite fler deltagare. Så det är bara kul. Oh, bara att lyfta den blev jag anförd. Fantastiskt att vara gravid. Ja, varsågod och stäng. Det här är dagens agenda. Lite varför man ska prata om branding. Men allra mest tips. Och de är högst ovetenskapligt framtagna av oss på Top Visible. Men det är faktiskt saker vi jobbar med dagligen åt våra kunder och åt oss själva för att bygga varumärken. Så att, jag tyckte det här var ett lite skönt sätt att vända på starten fredag på. Och det är en hel del bekanta ansikten, men också ganska många nya för mig. Så jag tänkte jag ville faktiskt ändå berätta lite vem vi är. 11 anställda. I februari fyller vi 8 år. Och vi jobbar med digital marknadsföring, vilket är ju ett ganska brett begrepp. Ska vi försöka smalna av det lite så jobbar vi med att driva trafik till webbplatser. Hur gör man det? Jo, via sociala medier, via sökmotoroptimering, Google Ads, annonsering på sociala medier, mycket analys. Fika, då kommer man på sjukt bra idéer för att driva mer trafik. Och sen så har vi även vår konferens Search där som vi hade nu i oktober. Så att den får ni se fram emot nästa upplaga då. Och som digital marknadsföringskonsult, vilket vi ändå har landat i en rimlig titel för oss, ser vår vardag ut så här. Väldigt mycket analys. Väldigt mycket siffror som ROI, Return on Investment, sessioner, ROAS, Return on Ad Spend, cash. Alltså det är, många kunder hanterar vi kanske en budget på allt från 5 000 till 1 000 000 i månaden. Det är ganska mycket pengar, det är ett stort ansvar och det förstår jag. Lägger man, oavsett storlek på företaget, en andel av sin kassa, lägger man 10% eller 20% eller 5% av sin kassa på online-annonsering, tror 17 att jag vill veta vad jag får tillbaka för de pengarna. Så det köper vi 100% och vi lägger enormt mycket tid på all digital analys. Men det är ju också så. Vi jobbar i en bransch som är extremt utsatt. Eller många av er gör det. Utan att peka på någon så vet jag att det är några här inne som jobbar med babyprodukter. Det finns ganska många företag som säljer babykläder, vagnar, nappar, leksaker. Många har liknande priser. Många har liknande leveranstider. Alla har fantastisk service. Fantastiskt lager. Så att när alla liksom konkreta punkter är lika och jämförbara, går man in på prisjakt och skiljer det någon krona här och där. Varför väljer man då er? Jo, det är ju faktiskt på grund av ert varumärke, den känslan man får för företaget. Så det handlar ganska mycket om att bygga upp ett rykte, bygga upp en personlighet, en själ eller vad man ska säga då. Så att jag tyckte det här att en person har ju en själ och produkten har ju sitt varumärke. Så att vi vill inte riktigt göra levande saker av en produkt, för det hade varit lite too much kanske. Men det är lite därför vi vill jobba med branding. En annan anledning att jobba med att bygga sitt varumärke är att kundresan är väldigt komplex. Trots, jag skulle vilja hävda att alla vi 11 som jobbar här är ganska duktiga på Google Analytics. Vissa är mer tekniskt starka, vissa är mer gillar in och gräva i ett varför, vissa är bra på att förstå ett flöde. Men till syvende och sist så är det ofta så att en viss andel av köpen, av kundresan, av ett beteende går inte alltid att förklara. Kan ni själva förklara varför ni gjorde ett senaste köp just där och just då och via den enheten? Kanske var det slumpen som jag avgjorde att du fick en lucka. Barnen somnade tidigt. Du fick en lucka här mellan 2 uppgifter i jobbet och du kände att nu ska jag bara göra den där lilla extra grejen. Det dök upp en banner som gjorde att du faktiskt blev sugen.
det kom ett mejl med ett erbjudande som passar just dig. Så att det är inte alltid man vet exakt vilken del av din marknadsföring som gjorde att du fick den ROI:n. Och då gäller det ju, branding fyller lite grann upp de där allt fluffet runt den konkreta kundresan. Vi gör en Facebook-annons, vi bloggar, vi gör det och det och det. Men ibland så kanske man kan behöva det där mjuka runt omkring för att hjälpa framåt. Och jag är ju ingen expert i hur man bygger varumärke. Det finns enormt stora företag som jobbar med det. Det är PVC har ju en hel branding-enhet och det finns många häftiga konsulter som jobbar med det. Du kan även googla det. How do I build a brand? Så kommer det upp exakt på Google hur du gör. Så att följande den här checklistan så har ni liksom klarat av det. Men vi är ju då en grupp med väldigt åsiktsstarka människor. Så att jag tänkte att jag delar med er av 13 tips. Hur vi brukar jobba med det enbart digitalt då. Känns det okej? Eller vill ni ha mer statistiskt belagda siffror? Säkerställda? Nej? Bra. Vad skönt, annars hade jag fått skicka iväg här. Tips nummer ett. Skapa innehåll och svara på frågor. Och detta är då Google som kanal. Hur gör jag egen pasta? Som ett exempel. Om jag skriver in det på Google kommer det upp en sån här liten ruta. Det kallas för en answerbox. Och jag behöver faktiskt inte gå in på sidan. För att alla stegen jag behöver för att komma vidare står direkt här. Jo, varför är detta bra? Jo, dels så är det ju, det visar att de är en expert på området. Google tycker de är trovärdiga nog att få vara en del av deras webbplats och behålla dem där lite längre. Det är ändå tydligt vem som är avsändaren. Ibland är det också så att det här gör en väldigt snabb lösning. Häromdagen kalkade jag av kaffekokaren. Blev anklagad för att jag boade. Jag vet inte. Men just här var inte jag jättenoga vem jag gick till. Jag har ingen aning vilken källa jag skulle gå till. Men nu löste då bra kaffebryggare mitt problem. Jag bara loggade in på Google, loggade inte ens in. Jag bara tittade på Google, fick tydliga enkla instruktioner. Det löste mitt problem. Och nu finns de i mitt medvetande. Skulle jag köpa en kaffeautomat eller behöva hjälp med någonting? De existerar i min hjärna. Och det gjorde de inte innan i tisdags. Ni är nöjda med den? Mm. Tips nummer två, och detta är något vi gör ganska mycket, blogga. Top Visible bloggar, vi har som ambition att blogga en gång i veckan. Ibland mer, ibland mindre. Och detta gör vi av anledningen att vi vill svara på frågor som är relevanta för vår bransch. Och det är någon som googlar dessa som undrar, vad är en bra CTR? Hur skapar jag business manager? När ska jag publicera på sociala medier? Det är frågor som vi har svaren på, men kanske inte du har det. Du googlar det, förhoppningsvis kommer vi upp ganska högt i rankingen för att vi vet hur man SEO-optimerar det. Och det driver trafik till vår webbplats. Sen förstår ju vi att om någon googlar på vad som är en bra CTR, är det inte alltid så att de direkt ringer oss och säger hej, vi vill skriva ett treårsavtal med er. Riktigt så enkelt är det inte, men se att det tar 30 steg för ett företag att hitta sin digitala marknadsföringskonsult. Det kanske är steg nummer ett. Oj, de här verkar ändå skriva vettigt innehåll. De verkar ha koll på vad de snackar om. Okej, okay. Sen går de vidare med sin dag. Men, då har vi i alla fall sått det här lilla fröet. Det här är ett exempel från en kund. Där under ett år skrev vi 70 blogginlägg. Det drev 88 000 nya sessioner. Vilket i det fallet handlade om 462% ny trafik. Det är ganska mycket. Genom att vi skapar relevant innehåll, pratar om ämnen som är relevanta för dem. Sen att jag har inte siffrorna på om det har lett till fler kunder eller fler. Men det har lett till fler placeringar på plats 1-3 på Google. Och ännu fler placeringar på sidan 1 hos Google. Det är ganska häftigt. För finns man inte på sidan 1, det vet ni ju alla att det inte är lönt att knappt existera. Så att lite exempel att det kan ge konkret väldigt mycket. Och vi på Top Visible också, vår startsida, är faktiskt väldigt sällan den sidan med flest besökare. Utan det är någon av våra bloggartiklar. Parentes där att en av de mest lästa blogginläggen är en praktikant som vi hade hos oss för 4 år sedan.
Så att han leder liksom fortfarande vår bloggliga, den rackan. Så varje gång vi har bloggtävling så ligger han etta. Men snart slår vi honom, eller hur? Mm. Jag har en fråga. Ja. Påverkar det om man lägger in video där tillsammans med bloggen? Absolut, blogg är ju alltid, eller video är ett superhärligt medium. Vi har den i sökstatistiken. Vad sa du? Kommer den påverka rankningen? De säger väl det, ni SEO-are, att det ger ett positivt avtryck. Jag är själv en ads-människa så jag ska inte uttala mig om statistiskt underlag just för video och SEO. Men absolut, det, framförallt så ökar det ju besökarens upplevelse hos dig, vilket gör att de kommer tillbaka. Seger där är verkligen bara en videostjärna om du väl minglar med honom sen. Tips nummer 3. Jag som ads-människa får ju denna frågan rätt ofta. När vi startar en ny kund med ads så lägger vi in deras varumärke som ett av sökorden som vi faktiskt betalar för. Så säger den nästan alltid, men varför då? Vi vill inte betala för vårt varumärke, vi kommer ju på det organiska. Absolut, det gör ni. Men, just i Apollos fall, det finns ganska mycket annat som handlar om Apollo också. Och även om ni har ett superunikt varumärkesnamn, vilket många ändå har, så finns det anledningar att annonsera på ert eget varumärke. Varför då? Jo, det ena är att du bör äga Googles första sida. Du bör ha en Facebook som rankar på Google, LinkedIn, det borde finnas på alla bolag. Det finns ganska många olika tips där som jag också har bloggat om. Så att inte någon annan kommer in där och liksom tar din plats. För det är också en risk att någon annonserar på ditt varumärke och kommer upp före dig. Den är rätt sur faktiskt. Jag tittar faktiskt på en person här inne som har ett väldigt aktuellt varumärke där det är väldigt mycket annat. Så att snacka om hur den utmaningen har gått för dem. Jag ska inte säga för mycket, men sparkcyklar och ett stort företagsnamn, eller hur? Spännande. Det är också väldigt billigt. Klicket, kostnaden för att annonsera på ditt eget varumärke ligger ofta runt en krona, kanske till och med lägre. Så att prismässigt är det sällan en avgörande del av din marknadsbudget. Det jag menar det här, tycker jag snabbt ändra budskap i en annons. I det organiska så tar det ju lite längre tid för det att ändra liksom hur rubriken ser ut och hur texten ser ut. Och det kanske inte alltid är så önskvärt att vara inne och pilla på dina metatitlar och metadescriptions allt för ofta. Men i en annons, där kan du lägga upp bara 4 dagar för Black Friday till exempel. Eller vad var det, 21 dagar vi hittade någon som körde, de tjuvstartade igår. Men man kan ändra budskapet här veckovis, dagligen till och med om man vill det. Man kan lyfta fram andra fördelar med ett varumärke som inte får plats här nere. Så att, varmt tips. 4. Vi är fortfarande inne på Google, men vi glider lite utåt sidorna här. Och det här handlar om bannerannonsering. Du kan göra det via Google Ads, du kan jobba med Programmatic, du kan jobba med det via Aftonbladet. Det finns enorm uppsjö av möjligheter här. Om Google Ads var ett exempel på pullmarknadsföring, och det vet ni, det betyder att om någon söker på er så levererar ni ett svar, liksom marknadsföring till dem. Bannerannonsering är det motsatta, det är lite pushmarknadsföring. Någon är ute på nätet och läser om ett intresse, inredning, inte personligen mitt starkaste intresse. Men så sitter man och läser om den här fantastiska trädetaljen och så kommer det upp en annons för träning. De här banners kan vara mer eller mindre relevanta. Man kan ju anpassa sina banners att synas på sidor med liknande innehåll, du kan anpassa dem till tidigare besökare, alltså du kan anpassa det väldigt mycket. Eller så kör du ganska brett och bara liksom pumpar ut ditt budskap. Jag tror inte Coca-Cola tänker efter alltid var de placerar sina annonser, utan de vill ju synas överallt hela tiden. Så här får man fundera lite grann. Ska vi köra överallt? Ska vi vara väldigt smala? Men det går att anpassa väldigt mycket numera. Är det någon som kände att det här hade träffat rätt? Någon som älskar inredning och träning? Ja, någon liten som vågar nicka här.
Tips nummer 5. YouTube, en av våra favoritkanaler just nu av anledning att det händer så himla mycket. Det är Google, för jag är mycket förändringar i sig. Men på YouTube då kommer ett antal tips. Det ena är att du kan köpa något som heter en YouTube Masthead. Och det innebär i princip att du äger Googles eller YouTubes startsida under ett dygn. Så du skjuter ganska brett såklart. Det är många som besöker YouTube. Men här är också poängen, typ vid en produktlansering, nu är det något nytt som händer, då vill man nå ganska brett. Ja, då är det för Sverige, inte globalt så att säga. Skulle vi testa det så ser det ut så här. Då skulle det se ut så här när alla går in på YouTube.se. Och ni kan själva testa hur er sida skulle se ut genom att gå in på den här YouTube. Och så kan ni bara googla YouTube Masthead så får ni upp den här lilla previewn. I Sverige har vi då 5,7 månatliga tittare på YouTube. Och det är den största, ska man säga, TV-kanalen med annonser upp till 44 års ålder. Det tar inte slut därefter, det har ökat. Så det här åldersspannet, innan sa jag alla, men YouTube är för 20-åringar, för tonåringar. Men det här ökar hela tiden. Så att det täcker faktiskt ganska mycket hela åldersspektret. TV4 och SVT, de har fortfarande kanske något större andel, 44 och uppåt. Men det klättrar och växer enormt här. Och det som händer är att då får du 100% share of voice. Kostnaden då, den är ju lite förhandlingsbar. Så vill ni jobba med detta måste ni komma i kontakt med Google direkt. Så att tips, kontakta oss så förmedlar vi vidare. Och det är ju dyrare att synas på till exempel Black Friday-veckan än en liten tystare vecka i oktober. Så att det går ju upp och ner. Men det är lite saftigare än en krona per klick, kan jag i alla fall avslöja. På YouTube kan du även jobba mot specifika målgrupper. Vill du nå ut till sportsfantaster finns det alla möjligheter att hitta personer med det intresset. Antingen utifrån hur de själva har angett i sitt konto. Det är många som är inloggade när de tittar på YouTube så att de kan gå in och kommentera och gilla och interagera med materialet. Men YouTube har även målgrupper som, ska man säga, handlar mer om intentioner. Det kan vara köpintentioner, det kan vara intentioner inför en högtid. Och det kan de besluta då utifrån tidigare beteende. Så det är också rätt spännande. Sen finns det då något som heter bumper ads. Och här också lite grann om man vill skjuta lite bredare. Det är 6 sekunders annonser där du ska få fram ditt budskap. Snacka om att försöka hitta verkligen kärnan med vad det är du gör och varför du gör det. Så detta är bara ett exempel. Den var så kort så att ljudet hann inte med. Vi kör en gång till så ni får höra. We went on vacation with a toe dipper and left with a cannonballer. Så att i detta fallet, Airbnb berättar ju inte någonting om hur det funkar eller varför man ska göra det, om det är billigt eller dyrt. Eller var i världen. Men det väcker ju bara den här känslan. Man blir ju glad av detta. Vad mysigt. Ah, vem vill inte slänga sig i en pool? Framförallt nu i november. Det hade varit så gött att bara hoppa i där. Så att det här är verkligen brandingformat om något. Och det finns ett antal, YouTube har ganska mycket tips och tricks om hur man kan då jobba med varumärkesbyggande. Det är en av de starkare kanalerna för det, digitalt anser vi. De har ju även vissa, vad ska man säga, annonsformat som är mer köpinriktade för de företag som ändå vill ha ROI också. Men de format som de har för att bygga awareness är då TrueView, Bumper Ads, Masthead, Non-skippable, att man inte kan hoppa över dem. Sen finns det också då vissa 15-20 sekunders format där. Och då har jag visat 2 av dem för er idag. Det förstår ni också, att kan man inte hoppa över en annons så får man ju se hela videon. Men även de som går att hoppa över, använd de första sekunderna som inte går att hoppa över på ett smart sätt. Liknande den här bumper ad. Vad kan ni få sagt på 5 sekunder? Ha det som en fredagsutmaning. Ja, den här elevator pitchen, hur gör jag den? Varför gör vi det vi gör? Vad är poängen? Ligger vi till här? Gott om tid.
Nummer 8. Nu lämnar vi lite grann min comfort zone, Google, och går över till sociala medier. Instagram är en fantastisk kanal för att bygga varumärke. Här har jag tagit ett exempel, Innocent. Jag tycker de gör väldigt mycket kul. När jag jobbade i Dublin så hade de jättemånga bilar som åkte runt som var helt klädda i gräs. Och jag kan fortfarande tänka på det. Man blir helt varm inombords när man såg de här bilarna. Jag tycker inte ens om Innocents juicer eller smoothies. Men jag tycker ändå väldigt mycket om varumärket. Jag tycker de är fantastiska. Och här är ett exempel från deras Instagramflöde. Av 6 valda bilder här är bara 2 kopplade till deras produkt. Vilket känns, ja, men det är inte så säljigt kanske. Men tittar man lite på kommentarerna. Här har någon skrivit. Oh, I want to work in your company. Så att det kanske inte alltid är riktat mot konsumenten. Men de kanske också är ett varumärkesbyggande för att hitta nya anställda. Det kanske är någon som letar ett samarbete. Om ICA och sånt ska köpa in Innocent, de vill säkert kolla till vettiga företag de köper in produkter från. Så det finns många anledningar till att bygga upp den här känslorna som finns runt omkring, och personligheten. Ett annat sätt är att visa lite känslor. Det är rätt inne att inte bara visa det positiva med livet. I detta fallet visar MFF glädje, men de ser faktiskt rätt uppgivna ut här. Och det växer också, det växer liksom en sympati hos mig. Jag som inte är någon superfotbollsföljare. Ja, visst, jag rycker lite på axlarna åt den. Det är klart man blir glad om man gör mål. Men jag tycker också det är rätt coolt att visa att nu är det lite kämpigt. Och det tror jag också att deras supporters kan relatera till. Ja, men det är klart, vi stöttar er, vi finns här. Så att det är också viktigt att den här känslosidan får lov att komma fram. Att inte vara rädda för det. Ett annat sätt är att försöka väcka lite känslor. Hur kan man göra det? Genom fina bilder. Det här är vårt eget flöde. Vi har då visat bild på att vi jobbar tillsammans med Google, där vi alltid är stolta över. Men vad är syftet med den här bilden? Jo, vi har kul på företaget, vi trivs ihop, vi gör saker ihop. Men jag tror också att de flesta av er blir lite sugna på en god drink. Vill jag bara lägga att det måste ju inte vara alkohol här, såklart. Jag vill inte uppmuntra till något onödig konsumtion. Men en god drink, bild på en fin drink eller god torta, de flesta blir rätt så glada av det. Kan jag få någon att le återigen? Brand awareness. Då är jag nöjd liksom. Ett annat sätt är att alltid lägga in bilder på hundar. Vem blir inte glad av det? Eller? Vi hade någon som jobbade med hundprodukter här inne, så att jag kanske nickar glatt här. Om vi lämnar Instagram då och går till den lite mer professionella, eller vad man ska säga, nätverket LinkedIn. Hur kan man jobba med sitt varumärke här? Jo, jag älskar det här uttrycket thought leaders, tankeledare. Hur kan man vara det? Jo, ett exempel på en som jag tycker är en thought leader heter Ola Andersson. Alla vi på Top Visible följer honom, han har en webbplats, men han är även väldigt duktig på att dela tips och tankar och nyheter på LinkedIn. Så att jag anser verkligen honom vara en thought leader inom vår bransch. Och det finns ju alltid sådana i era branscher. Så försök att hitta dem. Kan ni inspireras? Kan ni samarbeta med dem? Kan ni hitta någon koppling med dem? Men ni kan även själva vara lite thought leaders genom att visa kompetens och forskning. Forskning är ett ganska stort ord. Jag menar inte att man behöver lägga 15 år på Lunds universitet för att kalla er forskare. Men det kan vara att ni jobbar med case, ni har gjort någon studie, ni har bidragit till att ta fram något. Vi skriver ju något som heter Topics en gång i veckan, där vi delar med oss av nyheter. Där försöker vi vara thought leaders. Men vi skriver även de här blogginläggen. Hur lyckas du med email marketing? Jag berättade om den här praktikanten som hade publicerat det blogginlägget. Det också visar vår kompetens. Hur ofta ska du publicera? Hur ska du publicera? Och när? Vad kostar Google Ads? Alltså alla de här är ju svar på frågor som många av er faktiskt har. Postnord är också ett exempel. Jag tänkte jag skulle lyfta fram dem för att vara lite snälla och ge dem lite pepp så här inför jul.
De kan behöva lite stöd. Sidospår. Moderaterna ringde på oss häromdagen hemma och ville lämna reklam. Min dotter öppnar och säger: "Pappa, posten är här!" Så det var lite roligt med sina blå jackor. De såg inte så nöjda ut faktiskt. Sidospår. Jo, det jag ville säga med det här var att de är ju... Jag tycker de gör en fantastisk rapport med den här... vad heter den? E-handels... vad heter deras rapport? Det är väl e-handelsbarometern? Ja, ja, precis. Jag snurrar ihop det. Och där är otroligt mycket värdefull information. Så att trots allt som vi kanske suckar över dem och leveranser, så finns det ju mycket bra kompetens där också. Nu har vi inte många tips kvar. Orkar ni ett par till? Mm. Kanske föga förvånande har jag gått in lite på Facebook. Och det mesta man kan göra på Instagram och LinkedIn kan ni göra på Facebook också. Men jag ville försöka lyfta fram något som jag anser är lite mer unikt för Facebook. Och det är liksom kundvården. Och det är också en viktig del i hur ni hanterar ett varumärke. Stadium tycker jag generellt är fantastiska på kundvård och kundservice. Går man in på deras Facebook står det liksom väldigt tydligt: "Hej, kontakta oss, vi hjälper dig." Och det gör ju faktiskt inte alla företag på Facebook. Har ni den uppe, var beredda på att svara ganska snabbt. För det förväntar man sig då. Men jag som kund känner mig alltid väldigt väl emottagen av just Stadium. I alla kanaler jag har haft kontakt med dem. Och det sista tipset då är hur man kan bygga en community för att bygga sitt varumärke. Detta är ett exempel där Stadium har skapat någon löpgrupp. De tjänar inga pengar på detta. Men deras produkter används, deras livsstil används, man får en känsla. Det är rätt coolt att de liksom stöttar det här hälsofrämjandet. Genom att göra något som faktiskt inte bara handlar om att sälja skor eller kläder. Våga. Cool Stuff skulle jag vilja säga ett ganska häftigt företag med som jobbar med sin branding. De har dels roliga produkter, men de är också rätt modiga i hur de använder sina videos. Det verkar vara en grej nu. Ni kanske inte kommer se mig i de kläderna, marknadsföra Top Visible. Eller det kan jag garantera att ni inte kommer göra. Men även utan denna, tittar man på Cool Stuffs kanaler, det är rätt många av de anställda som visar upp deras produkter. De bjuder mycket på sig själva, vilket jag tycker är väldigt kul. Det verkar också vara någon grej med män som är topless på hästar. För att Måns Zelmerlöw har gjort någon video med Meds. Och Björn Gustafsson har gjort också en video med SBAB. Så att, ska ni hänga på någon videotrend så verkar det vara topless män på en barbacka på en häst. Tips! Ni hörde det här. som sagt, det behöver inte alltid vara kanske just nakenhet heller som gör det. Ni behöver inte vara så dramatiska. Men försök att våga. Vi har en här inne som har sagt att han ska försöka få in lite mer personlighet på Instagram. Fantastiskt. Vi ser fram emot att följa dig. Skulle det vara att ni vill ha råd och stöd finns vi ju här. Vi har många idéer. Vi jobbar med många olika företag och branscher. Så att, man kan alltid ta en fika och brainstorma fram något kul.